Ärade publik, mina damer och herrar. Idag har vi det stora nöjet att få presentera vår medarbetare som har jobbat i cirkusvärlden i 60 år, har varit plikttrogen, skött sig väl på alla vis. Boxis har gjort mycket för oss och i och med han lämnar cirkusen så vill vi också ge honom en gåva. Boxis är välkommen in i manegen och innan han kommer in till oss så får jag be publiken om största möjliga tystnad. Voilà. Nu kommer Boxis in. Välkommen in, Boxis Olsson. Tack för det, direktör Senegal, cirkusens ledare. Nu ska vi öppna den stora paketet som har kommit. Det är en situation som man aldrig glömmer i sitt liv detta. Nämligen en Citroën DS19, skala 1-18, som vi har väntat länge på. Jag förstår direktören att det är en väldigt angelägen dag det här. Kan jag få ett ja på det? Ja, vi betvivlar ingenting ifrån cirkusen. Här jobbar herr Olsson febrilt för att få upp sin present. Vi har ett stor omsorg och möda för att hitta någonting som han verkligen tycker om. Men nu tror jag att han har fått det rätta i sitt liv. Det är visst väl emballerat. Vad kan detta vara? Nu börjar vi närma oss. Spänningen stiger för herr Olsson. Vi ser färgskiftningen i ansiktet. Han är frustrerad, orolig, men han kommer så småningom. Nu närmar han sig det hela och nu ska han öppna. Vouloir c'est pouvoir, kan man vill man. Oj, vad ser jag här? Vad ser jag här? Någonting av Boxis stora intresse. Titta här, en Citroën. Fantastiskt fin bil han. Får hoppas han blir glad för den. Nu ska vi se om det finns plats. Ja, då följer vi med in i Boxis lilla museum. Där han har så mycket vackert vi kan beskåda. Det var visst väldigt jobbigt att öppna paketet. Det blir nog bra så, Boxis. Vi går in i ditt museum nu. Oj, vad här var mycket fint inne. Titta. Vilka tavlor han har på väggarna här. Så fint det. Känner du igen någon där? Världsmästare i tungviktsboxningen. Det är det, ja. Floyd Patterson. Oj. Och Ingmar Johansson. Se där, vilken samling han har här. Och titta här. Ska se, jag ska gå försiktigt för han har möbler här framför så inte jag snubblar och händer någonting. Ibland hans fina alster. Här finns Berliner 15-6 av senan tidig modell med denna bakvagnen. Ja. Och sedan har vi min egen med den senaste modellen. Det var de. Och sen kommer Berliner 11 tuff coat med rullad tak, tufflett. Och sedan så har vi paddan, den klassiska som kom ut 1955 i skala 1-18 också. Och sen slutligen en svår framställda CX som jag har själv också i skala 1-18. Och sen slutligen nu denna cabriolet. Och nästa bil det blir kanske SM Cabriolet i skala 1-18.
Vi får se vart det slutar. Det var fantastiskt trevligt att få komma in här och titta. Vi kommer till sakna det oerhört mycket, Buxis. Jag tackar för mycket för det. Vi har så svårt för att hitta en ny cirkusjonglör och lindansare. Ja. Buxis har ju varit enorm i balansinnet. Och vi söker med ljus och lykta för att hitta en ny människa. Men vi får göra vad vi kan. Och om vi inte klarar det så är vi väldigt tacksamma om herr Olsson vill komma tillbaka. Tackar för det, direktör Stjernström. Jag ska göra mitt... Jag förstår er mycket väl att det är konkurrens på marknaden om stora artister. Så att jag skulle kunna göra comeback i detta svåra etablissemang, det är kanske en gåta. Men vi får se. Tack, lycka till. Tack för det.